Jag älskar tv-serier, det har jag alltid gjort. Men är det någonting jag älskar ännu mer än bara en bra tv-serie, så är det en bra tv-serie med någonting gott till. Så här ska ni få tre riktigt bra snacks att käka till en tv-serie. Lämpar sig särskilt väl om man ska liksom binge-kolla en serie. Den här videon, den är ju i samarbete med HBO Nordic. Och det är lite kul därför att för mig så har tv-serier alltid varit så himla bra sätt att umgås på. Ett bra tillfälle att liksom samla vännerna, kolla på någonting bra. 2002, då var vi kan vara 8-10 pers som andäktigt samlades hemma hos en polare. Jag hade fått tag på, jag hade köpt Band of Brothers-boxen. Alltså den var, vi kollade på 6 avsnitt första kvällen. Vi skulle bara kolla på något och vi kunde liksom inte sluta. Dagen efter så samlades vi, tittade på de sista, är det 3 eller 4? Jag tror att den består av 9 eller 10 avsnitt. Har du inte sett Band of Brothers än? Alltså det måste du göra, den är... Ja, det är en av de mäktigaste andra världskriget-skildringarna som har gjorts. Lite så här samma sak när jag började kolla på Sopranos. Det var en grej som gjorde att mitt, så här, hela mitt intresse för italiensk chark väcktes. Då fanns det en butik i Uppsala som heter Martinas. Jag brukar åka förbi där på vägen från jobbet och köpa en sån här paket med chark. För att Tony, när han var hem till sin mamma, så hon prenumererade väl på liksom någon sån italiensk chark som kom hem. Eller om han fixade åt henne. Han gick alltid till hennes kyl och plockade ut det där. Stod och slafsade i sig mortadella eller någon skinka liksom direkt ur paketen. Det tyckte jag var så himla... Jag vet inte. Men jag tyckte det var trevligt bara. Liksom. Så då såg jag till att bunkra upp med italiensk chark hemma i kylen. Och sen så snurrade det där på. De drack espresso. De drack bra mineralvatten. Och så här. Och så, oj, hej, italienska köket. Det verkar ju svintrevligt. Man har också så här lärt sig ganska mycket matnyttigt ifrån tv-serier. Typ Mad Men fick mig intressera mig för old fashioned. Och sen cocktails i övrigt. The Office fick mig att inse att jag inte bör bli chef. Och Eastbound and Down. Då förstår man att man ska inte åka tillbaka på gymnasieträffar. Det blir liksom inget bra. Men faktum är att jag har haft ett abonnemang på HBO Nordic sedan 2018. Och jag har kollat på så mycket serier. Jag menar för oss Aaron Sorkin buffs som saknade Vita huset. Nu är den många år sedan. Men The Newsroom som är helt otroligt bra. Jag menar Chernobyl har ju alla sett vid det här laget. Game of Thrones. Devs. Åh, vilken bra serie. Succession. Skrämmande om media mogulfamiljen med en vidrig pappa. I rodret. Men jag menar, vi har ju också så här nya serier som The Great om Katarina den Stora som tar en, liksom en ny take på en så pass... hon är ju så välkänd person och det var en sån otroligt spännande tid, men jag menar ändå någonstans förbisedd för allt annat som händer runt omkring på något vis. Jag har i alla fall inte sett någon film eller tv-serie liksom som har skildrat henne på det här perspektivet tidigare, eller ur det här perspektivet. Men så har vi också Miss America med Cate Blanchett som Cate Blanchett briljerar, så sjukt bra serie som precis har börjat. Och med det sagt, om du inte har ett abonnemang på HBO Nordic, då finns det förstås en bra länk för dig att följa i beskrivningen här inne under så du kan gå in och signa upp dig på Sturten. Nu ska vi gå över till matlagningen. Ska ni få se en sak. Och med matlagningen då menar jag förstås snacksskapandet. För vad ni gör till att börja med det är att poppa popcorn. Det är... Alltså popcorn, vi salta popcorn i alla ära. Jag är inte så förtjust i söta popcorn. Det är, liksom, det är väl någonting med det vi är uppväxta med. Men salta popcorn. Enkelt att poppa själv hemma. Ta en stor kastrull, häll i ett par matskedar med rapsolja eller majsolja. En olja som inte smakar någonting. Och sen så sätter du spisen på 80% av max. Lägger i 5 korn, lägger på locket. När de 5 kornen har poppats, ja då vet du att nu är temperaturen alldeles perfekt. Då häller du i typ 1 deciliter majskorn, lägger på locket. Ibland så skakar du den så att de som är poppade åker upp till ytan och de är tunga. Oh, ja, det där kommer jag ju för skit för förstås. De har väl förmodligen samma densitet även fast de är poppade eller inte poppade. Men ja, ni fattar vad jag menar. De opoppade kornen de sjunker ner till botten och blir poppade då. Sen när den är färdig tar ni av locket och så har ni på salt. Här är mitt tips att om du bara har helt vanligt salt hemma, mortla det lite eller kör in mixer så får du liksom ännu finare. För ett bra liksom, popcornsalt, det ska vara liksom som florsocker i kornstorlek. Och sen tar man fram en av de mest förbisedda kryddorna som man kan ha i köket. Torkad dill. För dill är så vansinnigt gott. Så pudrar du över frikostigt med torkad dill. Och därefter så rör du runt i den här och sen är det bara att servera. Och då blir det så här. Alltså, vem... Tycker inte att det här är typ det godaste som finns. Ja, men på riktigt, det blir ju som dillchips. Bara det att det är lite nyttigare och det är lite krispigare på ett annat sätt. Och det känns inte lika flottigt. Men framförallt, det är vansinnigt gott.
Och dillingen också, liksom att det känns lite fräschare utan att det smakar kräftskiva för det. Förstår ni vad jag menar? Dill kan ju ta över lite. Och många sådana här smaksättningar på popcorn, de blir ju oftast lite vuxna. Har du ungar som gillar dillchips, då kommer de att älska de här också. Gör extra mycket, det är lika bra. Nu nummer två. Sätt ugnen på 200 grader. Hämta en form, ugnsfast, helst rund. Har du inte en rund, ta något som passar bara för ändamålet. En stycke brieost. Ingen fancy pansy nu va? En helt vanlig liksom butiksbrie. God, men inte superdyr. Och så en bit bakplåtspapper. Och nu är ju poängen den att nu vill vi få det här pappret att ligga lite snyggt i formen under brieosten. Och ett enkelt sätt, alltså man kan göra så här. Så här, och så fort man släpper nu, då kommer det här hoppa tillbaka. Ett bra sätt att kunna forma bakplåtspapper på, det är att knögla ihop det först. Så. Nu blir det liksom formbart utifrån varje sån här ställe där det har vikt. Kolla vad smidigt. Så va? Och så lägger vi brieosten. Puff. Och så ställer vi in det här i ugnen. Mitt i 200 grader. Ungefär 10 minuter. Och efter 10 minuter. Ja, då ser man egentligen ingen större skillnad alls. Men då har man också hunnit skära upp lite grönsaker. Alltså snacka om klassisk 80-tals eller 90-tals grej va? Ja, den här brukade man äta. Det hette ju liksom brietårta. Och då kunde man lägga på lite små körsbärstomater, lite basilika och så här, lite nötter, lite pinjenötter. Men nu ska vi precis som då också ha på lite honung så här. Så där va. Och sen här kan man ju ha annat att doppa förstås. Jag tycker att det är schysst just med grönsaker därför att då blir inte det här lika mäktigt. Man vill kunna hålla på liksom och sitta och njuta det här ett bra tag. Men vad jag kände att jag bara tar det och så skär vi upp den här. Så här. Och så här, nästan ända ut i kanten, ser ni? Inte hela vägen ut liksom, men ut i kanten och så stopp där. Sen kan man bara liksom lyfta på den här lite. Så här. Och helt plötsligt, då har man ju fått som en liten ostfondy här, vet du. Kolla, så. En brieostfondy. Och sen är det bara att ta någonting, en bit bröd eller en morot så här. Mm. Mm, satt fläsk vad gott. Det är viktigt här att ha en hel brietårta eftersom att annars kommer brin att börja rinna ut. Tänk på det, köp inte en halv, då går det åt pipsvängen. Det måste vara liksom kanter runt hela. Okej, nu gör vi nummer tre. Den här bollen är jag förmodligen sist på, men det var Andreas som introducerade mig till någonting som kallas för libapizzor. Man tar alltså libabröd, det är sånt här, och så gör man en pizza på det. Och skälet till det är att det är snabbt, smidigt, enkelt och gott och hyfsat hälsosamt jämfört med en vanlig pizza. Jag tar en skål, lägger på den här och sen så liksom stansar jag ut minipizzor. Och här gäller verkligen så här, gör inte så svårt för dig nu, ta det du har hemma. Så då har jag lagt ut de här så här och sen krossad tomat. Har man någon fancy pansy tomatsås, ja men ta det där, men vi ska bara ha på lite grann så här. Så, och så gör man det på alla fyra. Och sen oregano. Frikostigt då, så vi smakar pizza. Och så vill du ha på lite salt. Och sen, i det här fallet så hade vi rökt kalkon hemma. Och det tycker jag är gott. Så då har jag på det. Men det är med skinka. Kyckling är också jättegott. Jag kan tänka mig att en laxbit inte är helt fel här heller. Så här va. Det här gör jag ett lite matigare. Och sen så har vi förstås på ost. Så här. Och i det här fallet så är det riven mozzarella. Men jag menar, någon annan gratängost går alldeles utmärkt. Eller ja, ta det du har hemma. Men just att den är färdigriven. Jag menar, jag vet att jag har sågat sånt tidigare. Men jag tycker att det är bra därför att den blir inte så vattnig. Hade jag köpt en boll mozzarella, då måste den liksom rivas och sen få rinna ur. Annars blir det bara massa vatten här. Därav färdigrivna. Så. Och så svartpeppar förstås. Och sen, ta en citron om du har hemma. Inte en lime, det kommer smaka förskräckligt. Men bara riva över pyttelite skal. Det gör att det blir en liten fräschör till det som är fantastiskt trevlig. Så, ugnen på 250 grader. Nu ställer vi in den här och så diskar vi under tiden. Okej, ni anar inte hur fort det här går. 2-3 minuter senare. Okej, så 3-4 minuter senare. Men kolla. Just look at them. Och så blir de krispiga så här på kanterna. Och de blir inte soggiga någonstans. Okej, de måste få svalna lite. Sen ska vi prova.
Det jag tycker är lite roligt med det här, det är att det är liksom lite flexibelt. Du kan ta ett glas då, skära runt och så får du ännu mindre. Och så kan du göra det liksom som bite-size stora pizzor. Det blir liksom verkligen minipizzor. Det att de inte är liksom så där hysteriskt kaloristinna gör ju att man kan peta i sig ett gäng utan att behöva skämmas efteråt. Och de, alltså om jag sitter, nu blir ju det tyvärr alldeles för sällan, men det händer ju ibland liksom att barnen är hos farmor eller morfar och vi kan sitta ner och kolla på en bra serie en hel dag. Och då vill man ju, jag är ju en småätare liksom, det går inte att komma ifrån. Och man kan ju äta bara så många äpplen innan det börjar liksom växa äppelträd ur öronen på en. Och då är det schysst just med någonting som man känner sig, ja men det här kan jag äta, jag behöver inte ha svindåligt samvete. Och det lägger sig inte som ett lock. Har jag pratat sönder här nu? Igen? Ja det har jag. Okej, vi provar. Det här är riktigt bra. Det här också liksom funkar ju som en sån här nödlösning till en middag. Jag har ett litet så här, en grej till. Fast jag visste inte, tyckte inte det var tillräckligt liksom avancerat för att ta med som ett helt eget tips. Men jag brukar värma mina chips ibland. Jag tycker det är gott. Man stoppar in dem i ugnen och så får man upp temperaturen lite. Inte så att de blir rostade eller så, men de ska bli liksom varma. Så nu vet man får så här varma baconchips när man går på bion. Har ni några tips på liksom bra snacks till tv-serien eller filmen? Det vore kul att typ samla ihop dem. Men det känns som att jag alltid säger det. Och så, ah. Anyway, glöm inte att kolla in länken till HBO Nordic i beskrivningen här inunder. Är det någon serie som går där som du tycker att jag inte har tagit upp här men som jag verkligen borde göra? Så berätta för mig. För att liksom, bra tv-serier, man kan inte få nog av dem helt enkelt. Det kommer ju någon sommar nu och en regn idag räcker ju liksom för att bara... Jag ska inte hoppas på regn, det är egentligen fint väder. Tycker jag var kul, tryck jättegärna på like. Kom jättegärna med lite idéer och förslag i kommentarerna. Och om du inte redan prenumererat så gör det, för jag är ju snart tillbaka. Och när jag säger snart så menar jag förmodligen redan imorgon med en ny video. Ha det så bra, hej då!